Varmt välkomna till Iftar med Kaylee Abdi. Varmt välkommen. Tack så mycket. Det är ganska varmt här inne. Vi testar igen. Mm. Ska vi vända oss mot varandra? Det är så kul att ha dig här. Kaylee, jag är så glad över att ha dig här. Tack. Jag har längtat efter att få laga mat med dig här i mitt kök. Och din uppgift idag är att visa oss vad somalisk iftar har att komma med. För du har ju rätt i Somalia, eller hur? 100%. Är du 100% somalier? Det är det enda jag claimar, att jag är somalier. Och marockan. Och från Portugal. Hur är du och marockan? Jag gjorde en DNA-test. Jag är från Marocko, Algeriet, Spanien, Portugal, någon är utanför Australien och somalier. Okej, men du är mest somalier. Så det är när du liksom bryter fastan så är det med somalisk mat? Ja, nej. Jag har aldrig ätit marockansk mat, tror jag. Men en sak som jag ändå var fascinerad över när du skickade vilka recept du ville laga. Mm. Sambosa förväntade jag mig, okej? Ja. Sambosa är bland det godaste vi har. Det är liksom fylld, frikerad fil och deg med nötfärs. Nej. Det är inte det? Jo, men det är det. Alltså det. Nej till all annat mat förutom sambosa. Det, alltså, det är bara det att det är svårt att göra, det tar lite tid. Men det är väldigt trevligt. Det tar väldigt lång tid. Och då så, till det receptet skickade du en bild på guacamole. Och då var jag så här, she's thinking new. Lite somalisk. Och jag tänkte det blir så här somalisk tacos. Men det var inte det jag tänkte. Jag sa till dig, jag behöver det här och så behöver jag en sån här. Jag skickade en bild. För jag visste inte vad det här hette. Du skickade bild på guacamole. Men jag skickade bild på den här. Guacamole var inte så där viktigt. Det är därför vi har avokados här. Jag trodde på riktigt att du åt sambosa med guacamole. Jag tänkte att du var lite kärdisa, lite mexican style. Det här är mitt crackers beteende. Jag ber om ursäkt. Vänta, jag måste bara förtydliga en sak. Säg till mig hur man kan tolka det här. Läs upp meddelandet. Ja, jag ska läsa upp meddelandet här. Du skickar bild på recept på sambosa. Och så skrev du, sen behöver jag 150 gram grön chili. Och jag köpte röd, vad bra. 4-5 vitlökar. Koriander, ifall du gillar det. Sen behöver vi en mixer eller en sån här, glömt namnet. It makes sense! Du försöker lägga det på mig, Camilla. Kan du läsa svenska? Hur länge har du bott här? Och det är jätteilla att jag också väljer att skylla på dig. Men vi kan testa faktiskt. Jag är faktiskt jättenyfiken. Gud, när jag tänkte på det tänkte att det här är inte äckligt. Sambosa, guacamole och tortilla chips. De också, varför? Alltså snälla, alla somalier där ute, jag älskar er, cancella inte mig. Jag menade väl. Vad sa du precis? Det får du veta. Hallå, är det sant att nä betyder godis? Nej, på marokkanska betyder minta. Godis. Men du ska också bjuda på somaliska pannkakor. Ja. Vad är det för något? Det är malwa. Äter det. Malwa. Malwa. Jag har ingen aning hur man lagar det här. Så får jag ringa min syster? Ja. För att jag tror jag vet. Men du skickade ju ingredienslistan, men har du någon gång gjort det här? Nej. Inte själv. Jag har varit med när man har gjort det här. Alltså jag har stressat sockret och sesamolja, men jag har inte gjort det själv. Okej. Jag sa ju till dig innan, jag kan inte laga mat. Alltså jag vet inte om man kan följa recept på somaliska saker. Alltså. Jag har aldrig sett en somalier använda recept. Jag har aldrig sett min mamma använda recept. Jag har aldrig använt recept. Okej. Så jag ringer min syster. Om hon inte svarar, då är vi lite Ja, och det här är tyvärr en röd tråd i det här. Då ringer jag min mamma. Släktingen inte svarar. Kan du räkna med henne om du skulle vara med om något och du behöver hjälp? Ringa min mamma? Ja. Nej. Det finns faktiskt ingen av mina syskon. Har jag? Har du Melo här, Karin? Jag säger Melo här, Karin. Har du lagt en socker, bor? Så det var mjöl, vatten, socker. Kaylee, kan du lyssna? Kan du lyssna, Kaylee? Damn. Ja. Kaylee. Jag hör dig. Halla, såg du recepten som jag skickat till dig, Youtube-video? Har du skickat en hel Youtube? Ja! Så kanske lägga till lite extra mjölk. Säger jag till dig, somalier följer inte recept. Hon skickar recept till mig, säger hon. Det ser inte bra ut. Lägg i lite mer mjölk. Nej, du kan bara omvandla det till gram. Jag tar ögonmått. Camilla, om du får en tjock malwa, då får du ta en tjock malwa.
Varför skrattade din mamma när du berättade vad du behövde hjälp med? Hon bara, varför håller du på så här? Jag känner så här. Jag kan ansvara för det icke-somaliska i den här iftaren. Jag kör guacamole, så kan du visa oss hur man gör somaliska pannkakor. Jag kommer bara ta från Melwe. Jag kommer bara ta från minnet, för nu det blir för många recept. Men är det här något som din mamma har gjort mycket när ni var små? Ja, bara i ramadan. Bara på ramadan? Ja. Vad skulle du säga, att det, alltså, så här, om man jämför det med typ svenska pannkakor, vad, hur smakar det och hur är konsistensen? Alltså konsistensen är lite samma. Okay. Men det är liksom det kardemumman och det är sesamoljan, det är det som förändrar det. Gud vad trevligt. Och vi har liksom inte sylt, vi har ju sesamolja och socker på. Men för den som inte känner till dig, för er som har levt under en sten och inte hänger på TikTok. Kan du berätta för dem, vem är Kaylee Abdi? Alltså det är liksom livets fråga. Jag skulle säga att jag är bara jag. Det är alltså, vet du, det är faktiskt det som jag, det var det som fick mig att börja följa dig, varför jag älskar dig så mycket. Man känner verkligen att du är 110% du. Du är inte rädd för att säga vad du tycker. Nej. Du är väldigt frispråkig på TikTok. Är det något som du har något att säga om, då kommer det en video om det. Då ser jag bara. Och du har inte rädd för att skrika på folk? Nej. Det är eller sätta folk på plats. Det är liksom mitt hobby. Alltså jag vet inte om jag tycker om att sätta folk på plats, men det blir bara så här, jag blir bara triggered på små saker ibland. Vad är då det mest triggering du har behövt konfrontera på sociala medier? Nyligen, alltså om man är på TikTok, alltså om era barn har TikTok, alltså håll jävligt koll på dem. Det var alltså massa små tjejer som blev uthängda. Va? Då känner jag att jag vill bara gå hem till de här människorna och bråka. Vad blev de uthängda för? Alltså de bara så här kommenterar folks kroppar. Man bara så alltså, låt människor vara. Känner du att du har ett ansvar? Eller är det bara så att du har du alltid varit en sån som står upp för och skäller ut och liksom säger till folk och sätter dem på plats? Det tror jag faktiskt. Var du sån i skolan också? Det är bara för jag kan inte hålla käften. Då är så här, låt mig använda min mun till någonting gott. Har du någon gång stött på problem på grund av att du liksom inte är rädd för att säga till och säga ifrån? Vill du veta en rolig grej? Ja. När jag gick i grundskolan. Det är en sån dum historia. Jag, det var när One Direction kom ut. Okej. Vad ska det här handla om? Det var en grupp tjejer i våra skolor som bara, det är bara vi som har varit med från början som kan lyssna på One Direction. Och jag gillar inte så One Direction. Nej. Man sa, men du skulle inte säga till mig vad jag ska lyssna på. Nej. Så jag började lyssna på One Direction. Okej. Och så lyssnade på det, de började bråka och vi hade liksom, vi gjorde två helt olika grupper. Och där för att snacka för mycket, då ringer min mentor, min mamma. Men vänta, vad ansåg de att du hade gjort för fel? Att du... Att jag har satt två olika gäng i klassrummet. Vi tar namn där. De lyssnade på One Direction. Ja. Men ni får inte lyssna på One Direction. För ni går inte med från början när de var X-Factor och grejer. Okay. Jag bara, du ska inte sitta med vad jag ska göra. Du kontrollerar inte musik, du äger inte musik. Nej. Så jag började lyssna på One Direction. Och sen jag tog tjejer från klassen och bara, vi ska göra det här tjejer. Mot de här tjejerna. Vad är det ni skulle göra? Börja lyssna på One Direction. Det låter så dumt. Jag fattar att min mentor ringde min mamma och bara, Kaylee har blivit en gängledare och hon startar grupperingar i klassen. Och mamma, jag fick så mycket skit när hon sa gäng. Alltså, mamma det bara, låter gäng? Inte allvarligt. Nej, jag fick så mycket skit. För att du ville få folk att lyssna på One Direction. Ja, men, du men, gjorde ju One Direction tjänst. Det var liksom, ja. Jag var liksom med och gjorde One Direction tjänst i det här landet. Du gillar inte när folk säger åt dig eller, eller liksom sätter dig på plats. Om du säger till mig, gör inte det här, då måste jag göra det. Ibland när jag står, när jag går ute och det är en bro. Man ska inte hoppa över från min bro. Men innerst inne jag känner så här, jag vill så gärna göra det. Eller bara släppa min mobil, eller bara, alltså, förstår du, jag får sådana tankar. Jag får sådana tips. Men jag blir jätteförvånad för att du säger att du är så, men du är också religiös. Du är hijabi. Får jag inte hoppa över från min bro? Nej, men jag bara menar att det finns ju vissa förhållningsregler när man är hijabi. Men de reglerna känner du inte triggered av. För du har valt dig själv. Vilka regler? Att man ska... Inte visst håret igen. Aha, nej. Det är bara skönt. Alltså fattar du hur långt du skulle ta och fissa det här håret varje dag? Alltså om man är såhär vit och såhär mjukt helt hår som bara faller såhär och bara, jag ska bara ta min Dyson och fixa platta. Du tar 48 timmar ja, men det är ett heldagsprojekt. Efter att jag har tvättat mitt hår. Man ska tvätta, jag ska lägga
mask, jag ska vänta en dag. Så, nej. Hur började det allt det här med sociala medier? Vad var det som fick dig att liksom, jag startade ett konto och säger vad jag tycker? Jag hade jättetråkigt på en praktikplats. Vad var det du praktiserade? Jag läste e-handel, digital marknadsföring. Och så var jag på en byrå. Och vi håller på att planera någonting för Almedalen. Och jag bara... Och sen blev det corona och allt blev inställt. Och jag hade mycket, så mycket död tid. Jag bara, låt mig bara testa det här. För det kanske är bra. Nu när jag läser marknadsföring, jag kanske kommer använda det i yrkeslivet. Mm. Så det var ändå lite strategiskt? Ja. Men inte att jag skulle bli någonting. Men jag vill bara testa appen. Se hur algoritmen fungerar. Ja, jag fattar. Och sen har jag bara gjort det. Men vad var det du drömde om att bli när du var liten? Alltså grejen är liksom, min mamma har sagt att ah, du ska bli läkare, du ska bli läkare. Men jag har personligen, jag har aldrig drömt om ett jobb. Nej, överhuvudtaget. Nej, jag har alltid bara velat såhär, jag vill vara rik och bara chilla. Mm. Att gå till jobbet varje dag och bara, det känns som fängelse. Ja, jag förstår. Mm. Vad var din plan? Alltså hur skulle du komma till det målet? Det skulle bara hända, det skulle bara regna massa pengar från himlen och jag skulle bli rik. Lite så. Alltså jag har inga planer på någon, du ser ju vad jag har skickat till dig. Ser ut som att en person som har planer, Camilla. Nej, alltså jag ser den där tråden. Jag blir, det, saker bara ting händer och jag bara, okej. Okay. Lite så okej människa. Men skulle du acceptera att bli försörjd av en man? Ja, ja. Jag vill vara en stay-at-home housewife. Som gör... Med kock. Ja, det är klart. Alltså ja. Snälla. Men hur ser din drömman ut? Har du en preference för... Alltså jag tänker, för nu har du ju ett fönster in här. Ja. Att presentera både vad du söker och vem du är. Om du är rik, kan hålla käften och låta mig vara. Skriv till mig på DM. Jag ska ge dig min pappas nummer och sen kan vi bara gå därför. Du säger, jag bryr mig inte om hur folk ser ut. Nej. Alltså det är så här, det mest ointressanta saken som finns. Så det viktigaste är att de kan stänga sin mun alltså, och ge dig pengar? Ja, alltså jag har ju en grej. När jag skaffar hus, stor lägenhet, jag måste ha min egna sovrum. Jag kan inte tänka mig. Vet du vilka som har så? Ja? Ida Varg och Alexander Perleros, de sover i olika sovrum. Det är därför de är så lyckliga, kan jag tänka mig. För att tänk och dela rum med en person varenda... Nej. Ja, det krävs ju väldigt mycket mig. Kärlek för att det ska funka. Nej. Ja, jag fattar. Jag älskar, alltså jag skulle, nej. Och jag tycker också kärlek är överskattad. Ja, alltså som nyskild är jag beredd att hålla med. Nej. Det är så överskattat. Vi lever inte i en film. Jag ska bara tolerera dig. För det är, jag tolererar inte många människor. Det är en väldigt bra standard. Alltså såhär, det viktigaste är att jag kan tolerera dig. Ja. Din närvaro gör mig inte irriterad. Då säger jag, vi kan bo ihop. Så här skulle det inte vara. Men vad gör du om dagarna? Jobbar du heltid med TikTok nu? Ja. Jag vet att du inte har några planer så. Ja. Men har du några drömmar om vad du skulle liksom, vad vill du med, nå med allt det här? Alltså jag faktiskt... Vad är drömjobbet? Eller uppdraget? Jag vill göra en humorserie kanske. Som är så här reality eller skådespel? Ja, jag vill göra typ kanske en humorserie om Nordstan. Har du någonsin varit i Nordstan? Nej, berätta mer. I Göteborg. Jag har säkert varit där, men jag har inte någon... Ja, Nordstan liksom, efter alla butiker har stängt, det är en helt annan värld. Vad händer då? Alla Göteborgs crackheads samlas där. Och de hänger ju där. Och det är liksom, det är jättesvårt att förklara. Och du vill liksom återspegla din humorserie? Ja. Men är du förskonad från kommentarer om ditt utseende på sociala medier? Men jag tror, alltså grejen är som jag också uppväxt i ett somalskt hushåll. Det värsta om mig vet jag redan. Ja. Fattar du? Ja, men vi marokkaner är lite likadana. De tar din värsta, egen, ja. Alltså det som du är mest osäker kring och gör det till ditt smeknamn. Ja. Trots det har jag inte varit så här. För Gini, jag har inte varit jättemycket i marokkansk kultur som barn. Nej. Hur har du växt upp? Alltså jag kom till Sverige när jag var 11. Men... Jaha! Ja. Va? Ja, jag är en import. You're not giving import vibes. Tycker du inte det? Nej. Ah, det känns som att jag är nyfödd här i det här landet. Nej. Och vart bodde ni då? Vi Det var Nordstan. Jag
uppväxt i Nordstan. Var fan bodde jag då? Vad var liksom först bodde vi i flyktingläge i Malmö. Så flyttade till Blekinge, Karlskrona. Så var det. Så det var ditt första intryck liksom, av Sverige? Mm. Minns du vad du kände när du kom till Sverige? Eller vad du såg eller vad du reagerade på? Jag är inte den mest reflekterande människan, så jag minns inte. Jag bara så här. Då bor vi här då. Så gick jag vidare. Ja. Till alla somalier där ute, jag ber hemskt mycket om ursäkt. Så här ska det inte se ut. Kan vi klippa in en bild hur det ska se ut? Ja. Jag kommer vänta med att smaka tills det är dags. Och... Det här är också asiatisk sesamolja. Vi har blandat jättemycket kultur nu, känner jag. Om du är somalier, köp inte asiatisk sesamolja. Är du äldsta barnet? Yngsta? Jag är yngsta tjejen. Okej, hur många är ni totalt? Vi är 9 totalt. Du har 89. Jag har 89 syskon. Nej, vi är 9 totalt. Som jag vet om. Man vet aldrig med män. Men... Som jag vet om har jag 9 syskon. Okej. Och hur var det att växa upp i en så stor familj? En fritidsgård. Uppskattade du det? Eller var älskade det, det. Nej. Hade du själv kunnat ha en sån stor familj? Nej, för jag tror inte det går alltså. Vadå då? Jag tror inte du är väl fullt kapabel att trycka ut 9 barn? Men jag är också såhär, 26. När ska jag trycka ut alla de här barnen? Vadå, en gång om året? Det är väl bara nionde månad. Börja nu! Nej men alltså jag vill inte ha många syskonbarn. Jag tror inte, det går inte. Alltså i Sverige eller hur världen ser ut nu. Det är för många barn att ha. Det är liksom fara överallt. Ja, jag fattar. Ja, 2 eller 3 räcker. Jag kan se dem, jag kan hålla dem i hand. Men jag tänker, fast det här går ju inte riktigt ihop med den livsstilen du tidigare har presenterat för oss. Vadå? Om du är gift jätterikt och har en person som lagar din mat, då kan du ju ha en massa nannies också. Vad världen är, alltså du måste hålla reda på 9 människors telefoner, vad de gör på sociala medier. Fattar. Det är liksom, jag vill inte jobba så där hårt. Nej, just det, det var ju det, du skulle ju inte jobba alls. Eller anstränga dig överhuvudtaget. Det var liksom fattar. Minimal ansträngning. För jag uppfattar dig som en lättsam och glad person. Mm. Vad gör dig ledsen? Vad gör dig arg? Oh. Alltså kan du någon gång säga cry your eyes out? Och vad är det då som händer? Jag gråter varje dag. Oh. Till de dummaste sakerna. Vad är det du skulle få, vad är det som får dig att gråta? Typ såhär barn som såhär gör bra ifrån sig. Som sjunger bra eller dansar bra. Bara, så cute. Jag grät häromdagen för att jag tyckte att molnen var söt. De är himlen? Ja. Så cute. Men jag har också börjat gråta nu. Alltså tills jag var 17. Grät aldrig i mitt liv. Det är sant. Så efter 17, bam. Emotional wreck. Mm. Men jag känner efter varje gång jag har gråtit, jag känner att jag vill bråka. För att kompensera lite. Ja, balansera upp så att du inte bara känner. Man vill inte vara en weak, fattar du? Att gråta ger mig weak vibes och det är inte den viben jag vill ge av. Jag gråter literally hela tiden. Men jag tycker det är härligt att gråta. Jag tycker det är väldigt förlösande. Om man inte gråter då är det lite psykvarning. Jag bryr mig mer om mitt djur än människor. Och bara... Jag ska inte säga någonting. Har du haft husdjur då? Någon gång? Vi hade en kanin som bet så vi lämnade ifrån oss den. Okej. Okay. Alltså den bet. Vad heter en somalisk kanin? Den hade inget namn. Vi hade liksom också i en vecka och den, alltså, vi köpte den. Vi bara, ah men cute kanin. Och så började den bita på oss alla. Mamma, nej. Vi kan ta det här. Men jag hade en get när jag var yngre. En get? Ja. I Somalia? Ja, ja. Jag och min bror hade varsin get. Det var inte en sån här ramadan alltså, som ni skulle slakta sen? Nej, nej. Det var ett husdjur? Det var ett husdjur. För oss. Ja. Ja. Den hette Dawas, vilket betyder vit bak. Dawas? Ja. Dawas. Det betyder vit bak och din get heter det? Ja, för den hade en vit rand där bak. Den var svart och så hade en vit rand. Oh. Mm. Men sen så blev det torka. Och min mormors bror bara, har mina djur har dött? Mamma bara, ta de här då. Utan att fråga. Ja, så jag kom hem från skolan en dag och bara, vart är Dawas? Man bara, de tog honom. Jag bara, nej, där bröt jag ihop. Han bara tog den. Nej, han tog den för att han skulle föda upp andra. Jag fattar, andra getter. Men också så här, det kanske fick ett bra liv för vi bodde i stan. Okay. Alltså varför hade, vi hade höns, men vadå, hade vi hade getter, stan? Vi hade en ko. Vart hade ni dem, på bakgården, i cykelrummet? Ja, i bakgården. På riktigt, alltså när kossan var på framsidan av huset. Vi hade en kossa också. Och den försvann när den var gravid, en dag. Det kan ha varit jag som ligger bakom det faktiskt. Vadå graviditeten? Att jag försvann. Girl! Jag tror inte jag låste grinden när jag skulle till skolan. Så den försvann. Kom aldrig tillbaka. Alltså, jag minns den som grå. Grå? Det är omöjligt att en ko kan vara grå. Somalisk ko.
Men jag tror det är omöjligt att en kossa kan vara grå. Men jag tycker ni googlar grå ko och ser om det finns. Det kanske var någonting jag fantiserat. Vad heter den grå kon då? Ja, den hade inget namn här. Vet du, din tredje rätt är ju sambosa. Ja. En av de godaste rätterna jag ätit hela mitt liv. Det är dock en pillig rätt som tar tid. Mm. Så jag har bett en somalisk väns mamma till mig göra sambosa till oss. De ser väldigt bra ut. Så shout out till Mona, som jag pluggade med på KTH för många, många år sedan. Säg Mona Kuchalahai. Mona Kuchalahai. Mm. Vad betyder det? Mona älskar dig. Valle älskar dig. Mm. Alltså, vad heter hennes mamma? Jag vet inte. Mamma sa inte hawarier. What she said. Vad är det här för något? Det här är en termometer, för om man har en termometer när man friterar, då minskar man risken för att det blir eld. Varför det? För att få den perfekta friteringen ska man fritera mellan 175 och 180 grader. Håller man det hela tiden mellan det så vet man att man alltid får perfekt fritering. Jag måste anteckna det. Om det är något du ska köpa så är det en guacamolebankare och en termometer. Men du är ju ändå en profil som på sociala medier ger väldigt mycket råd och står upp för saker och ting. Ja. Vad hade du gett för råd till lilla Kaylee? För det du vet idag visste du inte då. Jag är ganska nöjd med hur jag betett mig genom livet. Om jag ska vara ärlig. Alltså det måste jag vara en fantastisk känsla. Ja. Det finns faktiskt ingenting jag skulle bara, you go girl. Mm. För jag hade tänder, men brydde mig inte. Fattar du? Gud vad skönt. Jag blev inte ens mobbad heller. För jag tänkte såhär, ni borde ha mappat mig för det. Kanske gett mig mer karaktär. Ja. Alltså du ska se en bild. Alltså det var ju kaos. Har du en bild på dig själv när du var liten? Ja. Men inte just nu. Har jag en bild på mig själv när jag var liten? Säkert någonstans i mobilen. Jag vet inte. Man vill ju se den här tjejen som startar gängkriminalitet i skolan i Trollhättan. Med av tänder. Men sen så fick jag tandställning. Då drog de ut 4 tänder. Så jag hade liksom inga tänder. Så hade jag liksom inga tänder här uppe. Och ingen sa någonting. Men jag drog ut 4 stycken här. Oj. Så det sa 2 tänder här, ingenting där och ingenting där bak. Det är till och med där brydde jag mig inte som jag lovade. Och du blev inte mobbad liksom för det? Nej. Men hur är det att växa upp? För Trollhättan är en liten stad. Ja. Att växa upp som svart hijabi ja. I ett sånt område. Hur var det? Fick du inte någon skit för nej. Vem du... Fan, alltså gud, shoutout till Trollhättan! Det är inte en shoutout till Trollhättan, det här är bara för jag inte brydde mig. Och du brydde dig inte? Fattar du? Okay. Det är inte så att folk sa, alltså jag trodde det kanske är roligt att mobba någon som bryr sig eller säga någonting. När någon bryr sig, men det säger jag så här. And then what? Ja, du blev inte ledsen liksom. Jag föll aldrig för grupptryck, jag har verkligen bara varit så här. Jag lever bara. Kaylee, jag är så sugen på att testa den här iftaren. Alltså sambosa, guacamole och mahlab. Nej. Malwah. Du måste göra vimto. Ja, alltså du har tagit med dig en dricka här som heter måste vimto. Måste bryta fastan. Vad är det här? Om jag ska vara helt ärlig, jag har ingen aning vad det innehåller. För allt står på arabiska och jag kan inte arabiska. Men vi har druckit det här varje år. Så du har ingen aning om vi kommer bli förgiftade nu eller inte? Du har mått okej varenda gång du har druckit det. Faktiskt. Får jag bara dofta i det? Det doftar gott. Det har en specifik liksom doft. Det doftar godis. Ja, hostmedicin. Ja. Mm. Ja, faktiskt. Ja. På ett otrevligt sätt. Ja. Men på ett trevligt sätt. Men jag är sugen på att testa. Det är så uppfriskande. Mm. Efter man inte har liksom ätit en hel dag. Man behöver socker. Men vi kör ett smaktest. Mm. Det här är så första gången jag testar vimto. Jag är så förvånad för hela Mellanöstern. Men, för varje ramadan man ser fram emot den här reklamfilmen för årets vimto. Men jag är en låtsasblatte, jag är uppvuxen på Söder. Skål. Bismillah. Den ska vara kall. Ja, mycket jag tänkte precis säga att det hade varit trevligt om den var kall. Mm. Men den var god. Eller hur? Uppfiskande. Ja. Men typ kanske svart vinbär, björnbär, något sånt här. Någonting något måste det bär. Vara. Alltså det är... Den ska vara kryddig också. Jag hade lätt kunnat ha... Alltså det här känns... Vet du vad det här är? Det är blatteglögg. Ah! Blatteglögg. Där har vi den. Om man lägger en snygg vinglas. Ah! Det är vin. Ja. Mm. Men jag älskar det här. Okej, nu vill jag att du lär mig allt om hur man äter sambosa och... Malwah. Malwah, korrekt. Det här vet jag fortfarande inte vad vi håller på med. Men jag ska visa dig. Nej, det där var bara en man misstag. Tar en malwah. Okej. Okay. Så. Tar en sambosa. Jag gillar de som inte är så jättehårda. Så typ den här. Okej. Okay. Man krossar så det är sött och salt? Ja, okay. Man krossar det lite.
Oh my god. Så. Okay. Och sen, nu ska vi se om jag minns hur jag gjorde det här förra året. Och sen man rappar det. Oh my god. Så det blir liksom en triangel av det. Okej. Okay. Så tar du första byggtuggan. Mm. Oj, vad spännande. Det är lite chilisås i mitten. Det där var jättemycket. Wow, nu blir jag ska dö. Alltså du gjorde mig sugen på det, jag måste testa, nu måste jag testa. Ja, alltså det här, den här kombinationen hade jag inte tänkt på själv. Galen. Men nu testar jag. Okej, okay, så pannkaka. Det här är Somali burrito. Okej, okay, bismillah. Oj. Gott. Vad otippat, oj. Ta inte så mycket. Du kan bara ta lime annars, eftersom du inte tycker om. Det är inte så starkt. Och sen ta en tugga. Galet, alltså det är liksom en explosion av smaker i din mun. Jag älskar dig. Är det inte gott? Jag älskar dig. Återigen, Somalia har gjort sitt jobb. Det här, det är det bästa vi har uppfunnit. Men är det här en sån rätt som ni skulle kunna addera banan till på sidan? Nej. Nej, det finns en... Nej, här är liksom man har det söta, man har det salta, man har det spice. Det här är jättegott, Penny. Alltså jag kan typ börja gråta för det var så länge sedan att jag åt det här. Det är sådana här saker som kan få mig att gråta. Nu gråter jag. Alltså jag är så tacksam att jag får dela den här erfarenheten med dig. Mm. Men vad skulle du säga att Ramadan betyder för dig? Mycket familj. För det är liksom då... Vi brukar inte äta så här middagar och sånt tillsammans. Men när det är Ramadan så går ju liksom, då äter ju alla samtidigt. Man går och sätter sig, pratar, bråkar. Det är som familjegrej vi gör bara. Vi var tunga hela dagen så vi bråkar i slutet av kvällen. Oftast vem som ska ta disken. Man vill ju inte vara den som diskar. Ja, så det bråkar ni om? Mm. Hur många gånger hamnar du i disk? För att jag inte lagar mat väldigt ofta. Mm. Så de har det som motargument. Den som har lagat maten slipper disken. De men det makes sense. Men det är också jättejobbigt att stå och diska varje kväll. Men det är också jättelätt att det blir för att personer som gör iftaren också tar disken sen för att alla är så jävla trötta för att de har ätit så mycket. Ja, och det är oftast. Ja, men jag tycker det är fair att om man inte har lagat mat så får man diska. Det är fair, men jag vill argumentera. Jag förstår, men nu har ju du har ju visat att du faktiskt kan laga mat. Visar inte det här till min familj. Nej, för då blir det iftaren svar. Jag kan inte laga mat. Men det här var fett gott, jag tyckte det skulle bli men alltså, vi måste ändå testa sambosa med guacamole. Vi måste bara se så här, vad innebär det här? Jag antingen typ har vi skapat en trend, eller så har vi skapat ett krig. Du först. Var det gott? Mm. Det här är gott. Det är inte äckligt. Men så, Kaylee. Jag vill inte guacamole. Jag respekterar det. Men om man jag tycker det kan vara gott. Du är typ somalisk tacos. Du är somalisk tacos. Innan vi avslutar den här videon så har du en uppgift kvar. För det är så att varje like på den här videon innebär en krona som skänks till välgörenhet. Och det är din uppgift att välja vilken välgörenhetsorganisation som pengarna går till. Jag vill att det ska gå till Muslim Aid. Och de ska bygga brunnar. Vart? I Yemen. Eller i Somalia. De får välja. Det är väldigt enkelt för dig där hemma att vara med och bidra till den här goda saken. Att trycka like tar en sekund, kostar ingenting. Men gör fortfarande skillnad. Vill du ha recept på allt som vi har lagat idag? Så finns det länkar nere i beskrivningen under den här videon. Glöm inte att prenumerera så missar du inga kommande videos. Så ses vi helt enkelt i nästa. Ha det så jättebra. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ska vi ses på den här låten? Vilken då? Den där Ramadan-låten. Vilken då? Ramadan Mubarak. Aldrig hört. Hon är såhär låtsasblatte och låtsas muslim. Ja men jag säger till dig, sen jag heter Camilla. Jag heter Camilla, vad förväntar du dig? Va? Jag ska skicka den till dig. Tack för att du ville komma. Love you. Tack för att du ville att jag skulle komma. Mm. Alltså om jag får hat för det här, kan du backa mig då? Från vadå? Guacamole-grejen. Ja, hon backar dig. Mm, jag kommer att attackera dem.